En varm applåd till Danica Kragic-Järnfelt. Varsågod. Ja. Tack, tack. Så det kommer upp. Ja, oh, mina slides, bra. 10 minuter har vi innan alla ska springa och fylla på lite kaffe och äta mackor. Så att, jag ska försöka hålla mig kort. Jag har ju forskat då inom robotik längre än 20 år nu, och mycket har ju hänt inom forskarvärlden. Men om vi går tillbaka 20 år när jag började som doktorand här på KTH, ett av första projekten var att utveckla mjukvara för världens första autonoma dammsugare, Electrolux Trilobit. Och då kan man titta lite på vad har egentligen hänt på konsumentmarknaden på 20 år. Inte mycket. 20 år tycker man är väldigt lång tid, men fortfarande på Elgiganten och Siba. Man kan köpa i princip samma produkt som man kunde göra för 20 år sedan. Det kostar lite mindre, men i princip den produkten har samma funktion. Robotar jag jobbar med och mina doktorander och sen några företag också som är då disruptors inom det här fältet som jag kommer att nämna, utvecklar robotar som mer och mer liknar oss människor. Robotar som har armar, ben, ögon och väldigt mycket sensorer som motsvarar människans sinnen. Nu har Björn gått, men jag kommer att prata lite om det här och smaka på maten kanske också. Hur kan man göra? Vi jobbar ju väldigt mycket då med olika typer av integrerade system där man använder sig av både hårdvaran, så robotens kropp, som vi utrustar med olika typer av sensorer för att roboten ska kunna på samma sätt som människan förstå sig på sin omgivning, kunna förstå sig på sin omgivning. Och det handlar om att detektera hinder, känna igen objekt, människor och dra slutsatser, alltså använda sig av olika typer av AI för att göra precis det ni gör på daglig basis. Interagera med varandra, interagera med omgivningen och göra det på ett smart sätt. Hur tänker olika branscher? Amazon, som nu alla nämner och som också har sin affär nu, Amazon Go och så vidare, som alla känner till. Stora lagerlokaler började de tänka, vad ska vi göra? De hade människor som sprang runt och hade utskrivna listor med alla varor som vi beställde på nätet och skulle liksom paketera in dem. Så det första de kom på och som de gjorde är att använda sig av robotar som ser ut som de här autonoma dammsugarna och satte hyllor på de här små robotarna och automatiserade alla sina lagerlokaler. Det finns inga människor som springer runt. Allt är automatiserat, digitaliserat. Man kan titta på väldigt många olika användare, väldigt många listor. Man kan optimera så, över alla olika listor. Hur ska man dra ner på kostnaden för el och rörelse och allt det där? För att kunna som sagt optimera vilka hyllor som rör sig. Man kan estimera vilka varor som säljs, hur ska man distribuera, vilka hyllor innehåller vilka varor och så vidare för att optimera och så vidare. Och väldigt mycket av AI används här. Nästa steg för Amazon var att ta bort människor från att ta ut och fylla på de här hyllorna och tänka hur kan en robot faktiskt göra det här och ta ut, paketera och så vidare. Och det är faktiskt inte så lätt. Och även om Amazon är ett stort företag så sa de nej, men vi vill ju inte nu då bygga en hel forskningsteam här och investera väldigt mycket i att bygga robotar som interagerar med de här objekten. Så de tänkte lite annorlunda. Hur kan vi få någon annan att lösa problemet för oss utan att betala? Ja, men låt oss använda oss utan forskare, för att oss behöver man väl inte betala. Men de etablerade en tävling som heter Amazon Picking Challenge. Och de sa att med vem som helst i världen kan tävla. Tävling går ut på att en robot då med två armar eller en arm ska tömma ett antal då, eller ta ut ett antal föremål från en hylla som är väl definierad. Och man får ett pris, och vi forskare gillar väldigt mycket att få priser. Så att vi gör det här, som sagt, för Amazon utan att klaga. Men tanken är att man behöver inte alltid lösa alla problem själv. Men att man hittar lite
konstruktiva lösningar på vilka andra spelare i branschen kan lösa de problemen som vi har. Och det här är en tävling som har nu pågått, det blir tredje år i rad nu och det växer. Och som sagt, nu första året var det väldigt mycket forskarteam som tävlade. Men nu ser vi företag som faktiskt utvecklar robotar som kommer med mer industriella lösningar för att göra det här åt Amazon. En sak som dock är ganska svår att göra, nu måste jag backa två gånger och trycka kanske två gånger nu, den. Hur ska vi göra robotar proaktiva? Och det är ju någonting som jag vet inte om ni bakar kakor och bröd, jag gör inte det så ofta, men när min mamma gör det så har jag en förmåga att titta på henne och hjälpa till, vara proaktiv, hjälpa henne med mjöl eller socker eller så, för att jag ser att det är något som fattas i degen eller så kan jag smaka. Det vi jobbar på just nu då, det här från KTH, en video på min doktorand som ni ser inte vet hur man egentligen gör med degen, men i alla fall vi spelade in en video. Med tanken här att en robot ska kunna titta på människor som gör någonting, prata med människan och använda sig av sina sinnen och använda sig av dialogen för att förstå sig på hur den kan hjälpa människa och göra sitt arbete bättre. Så det är något som pågår as we speak. Så Björn är inte här, men det är ungefär ja, så tänker vi. Det kan se ut så på en restaurang så småningom. Men hur kan robotar lära sig? Ett avslutat projekt, vi sa så här. Ja, det finns ju väldigt mycket kunskap där ute på nätet som vi människor använder oss av och lär oss nya saker. Varför kan robotar inte göra precis samma sak? Som nu, ett exempel också, det här var inte planerat, men låt oss säga att ni ska laga en ny maträtt. Vad gör ni? Antingen så öppnar ni en kokbok och läser, ni får fram receptet, eller så googlar ni fram det. Får receptet och får en textuell förklaring på hur man sätter ihop ingredienserna och också hur lång tid det tar för att laga maten. Det kan vi idag göra väldigt lätt, alltså förstås på språk, förstås på text, förstås på ingredienser. Man kan ta liksom hela listan med ingredienser och se om man inte har saker och ting hemma så kan man gå till mathem och beställa allt väldigt lätt på nätet, det levereras till dörren och så vidare. Och sen en robot, då förstår sig på den textuella. Det är väldigt bra, eller robotar idag är väldigt bra på att känna igen olika typer av objekt. De kan hitta alla verktyg de behöver för att sätta ihop ingredienserna. Men sen uppstår kanske problemet på samma sätt som för oss människor att vi inte förstår det som står. Hur egentligen ska jag göra? Om jag ska göra någon komplicerad kaka eller upplägget och så vidare. Vad kan jag göra? Väl, jag youtubar det, eller hur? Jag tittar på en professionell chef, kanske i det här fallet Björn som inte är här. Hur brukar han göra när han lägger upp på tallriken? Och han pratade väldigt mycket om det visuella och väldigt mycket det vi gör är att förstå oss på just de här visuella eller sekvenserna, kamerabilder och efterlikna eller generera robotarnas rörelse för att de ska kunna efterlikna resultatet av det de har sett i en YouTube-video. Det finns ju svårigheter såklart, det är inte så väldigt lätt att göra alla de här sakerna som vi gör med våra flexibla kroppar med en robotkropp som kanske inte har lika många frihetsgrader och inte tillgång till alla typer av sinnen vi människor har. Men robotar kan också utrustas med andra typer av sinnen som vi människor inte har, som till exempel när ni ska mäta avstånd så använder ni laserpekare till exempel så kan ni mäta exakt i millimeter. Och på precis samma sätt görs det för robotar. Man utrustar robotar med sinnen som även människor inte har. Så robotar kan mäta och göra vissa saker även bättre än människor. Vad finns utmaningar och vad är det då som det forskas på? Hur snabbt det går? Högnivå beslutsfattande brukar vi prata om. Och vi människor är väldigt bra på att improvisera. Alltså när vi inte hittar saker som kanske eller verktyg som uppfyller vissa mål så är vi väldigt bra på att hitta saker som fortfarande uppfyller dessa. Fast kanske på ett annat sätt. Så om man inte har stekspade för att vända på pannkakan så kommer man att hitta en kniv eller gaffel eller något liknande. Och med en annan typ av rörelse fortfarande kunna göra precis samma sak.
Så just nu utvecklar vi då system som integrerar det här med högnivå beslutsfattande och lågnivå, sensorbaserat återkoppling. Användas av olika typer av sinnen för att en robot ska kunna lära sig vad eller hur den kan interagera med sin omgivning utifrån sin egen kropp. Så den kanske inte kommer att göra saker på precis samma sätt som människan gör. Men målet är att resultaten av det robotens agerande är precis samma. Vi jobbar med system då som interagerar med människan fysiskt, hjälper till att bära tunga saker, kan förstå sig på huruvida en människa behöver lite mer eller mindre hjälp och sen också signalera hur den kommer till exempel att röra sig för att vi ska ha lättare att förstå vad roboten är på väg att göra. Visionen då är att robotar ska kunna då, göra de saker som Björn kanske inte trodde att de ska kunna göra, men det är en utmaning. Det här videon just att diska. Enligt min man så är det väldigt många människor som inte kan göra det heller. Men våra kroppar kan fortfarande, eller vi är väldigt bra på att interagera med olika typer av objekt, använda oss av verktyg. Våra händer är väldigt flexibla och vi kan göra det i olika typer av media som till exempel vatten, olja och så vidare. Så det är en utmaning för robotar att kunna göra det. Och kunna göra det också när temperaturen i omgivningen förändras väldigt mycket. Och det är precis det man har i ett kök. Det är just de här scenarierna som man tar då som en utmaning och bygger nya typer av sensorer och nya typer av robothänder. Som ni ser här, en robot som har känselsensorer i fingrarna på samma sätt som vi använder vår hud till exempel som en stor sensor. Vi kan utrusta robotar med samma typer av sensorer för att de ska kunna anpassa handens rörelse för att kunna interagera med olika typer av objekt, olika typer av krafter eller moment som de här objekten utsätts för. ABB och ABBs framtida, jag ska sluta prata, bild är då är människor och robotar som samarbetar, sitter bredvid varandra och återkopplar. Lär sig från varandra. Och man behöver inte lära sig enbart det man jobbar med. Om det här är en människa som just kommit till Sverige som inte pratar svenska så kan roboten användas för att lära den här personen svenska samtidigt som de gör något väldigt, väldigt manuellt. Utmaningar, jag ska inte prata om just det här med stora datamängder. Jag ville prata bara lite om faror i och med att det har pratats om stora datamängder och hur mycket vi sparar och vad vi gör med data. Kontextinformation. Vi människor är väldigt bra på att använda oss av våra erfarenheter, dra slutsatser med genom ständig och kontinuerlig kommunikation, förstå oss på hur vi tänker och vad vi tänker. Och sen när det blir fel har vi en förmåga att säga förlåt och den vi kanske inte reagerar med förlåter oss också. Det är inte så lätt när det gäller maskiner och en stor fråga då, nu går vi mer mot etik och moral, kommer vi att kunna förlåta maskiner som gör fel? Tilläts vi då som de som utvecklar eller använder oss av de här systemen att utveckla system som inte är 100% säkra? Och där kan man inte längre dra en parallell till människa för att vi människor är absolut inte 100% waterproof eller vad man ska säga. Men att vi kommer att ställa mycket, mycket högre krav på maskiner som inte egentligen tillåts att göra fel. Stora datamängder, ja absolut, vi sparar ju väldigt mycket och vi sätter ju olika typer av beskrivning på data. Men sen gäller det också väldigt mycket om det är ni då som sparar data och har någon som hjälper er med att presentera eller representera data på ett bra sätt, säga vad är det här datan representerar. Så i det här fallet, låt oss säga nu att ja, när jag visar bara stekspade så vet alla att det är en stekspade. Men en robot då som har tittat på alla då bilder på till exempel alltså på nätet och tittat på hur det här objektet brukar användas kanske hittar de här bilderna också när hon spelar då tennis med stekpannan. Vad sa jag? Stekpannan, ja. Ja, men låt oss säga nu att roboten har enbart sett då en då bild på Björn som steker ägg eller någonting i stekpannan och sett 99 bilder av den här personen spela
med stekpannan. Vad betyder det? Ja, varje gång ni ska spela tennis så är det hemrobot ska packa in er liksom tennisväska, så kommer ni att få en stekpanna och inte en tennisracket i väskan. Och det är för att den datan är kanske inte representativ för det beslutsfattande som roboten ska göra. Och där finns fara i big data. Ja, vi sparar ju mycket, men vi vet ju inte alltid vad är det vi sparar och huruvida den datan är representativ för de frågor som vi tänkte sen ställa till datan. Så den som kommer att äga väldigt mycket då, jag vet inte om det är pengar eller om det är kunskap i framtiden, blir de som har på ett smart sätt labelat data, som har fångat just det här, vilka frågor datan besvarar och vilka tillämpningar datan kan användas till. Det finns ju såklart tekniker som man använder för att man ska kunna göra det här obevakat eller utan att människan är inblandad. Men ja, ett tag framåt så kommer vi att behöva en människa som berättar vad eller hur den data berättar något om den businessen vi är i. Ett exempel då som vi kommer att se väldigt snart, och det är kanske att vi alla har en psykolog i våra telefoner som hjälper oss på daglig basis att kanske må bättre eller så. Ett system som har använts då eller utvecklats av amerikansk försvarsindustri för att jobba med soldater som har varit med stora trauma och som hade väldigt svårt att öppna sig för andra människor. Man utrustar en stol då med väldigt många sensorer. Man tittar på människans beteende och sen genererar den olika typer av frågor. Så det är en AI-baserad psykolog som kan anpassa frågor baserat på det man kan mäta på människan. Hur människan mår, huruvida människan ljuger och så vidare. Och tester idag visar att det är mycket lättare då att få kontakt och få de här människorna att öppna sig om det inte är en människa fast en virtuell agent de är. Interagera med. Slutbilden. Ja, robotar handlar också om att bygga intelligenta kroppsdelar, intelligenta proteser som kan integreras direkt med kroppen och därför också hjärnan, så att man skickar signaler på samma sätt som man skickar signaler till sina muskler, så skickar man det till en intelligent protes. Nigel här, den här killen med svarta armen, han berättar att han förlorat sin hand eller arm i en olycka på jobbet, att han är väldigt glad nu att han har tillgång till en robothand. Han berättar att han kan fortsätta göra precis det han gjorde innan. Han har samma jobb. Och sen berättar han också om hur armen eller handen fungerar och så vidare. Och vi är alla glada för Nigel. Tror jag. Vi skulle alla kunna tänka oss att ha en sån hand ifall vi blir av och så. Men sen brukar jag säga okej. Okay, men hur skulle vi tänka om Nigel istället sa ja, well, jag kunde inte få något jobb för att jag har inte så väldigt mycket styrka i kroppen, så att jag har beslutat mig helt enkelt att kapa av min arm och operera dit en robotarm för att bli något starkare. Och då tänker vi alla, nej men det väl vill ingen människa göra. Eller det är inte rätt att göra, det är inte etiskt att göra. Men saken är att Nigel är faktiskt starkare än han var innan, för att han kan lyfta 40 kilo med varje finger. Och han kan också döda väldigt lätt med den handen som han inte heller kunde göra innan. Så en sak då att tänka på är det här med kroppsförbättring och möjlighet med att tekniken får någon typ av jobb som man inte kunde få innan. Och det tycker vi alla är fel. Och våra etiska board kommer att få väldigt många sådana förfrågningar i framtiden. Men tänk på en sak, plastikkirurgi. Det tycker inte lika många är fel, eller hur? Man kan gå till en kirurg. Man kan se bättre ut än man gjorde innan. Och man kan få de typen av jobb som man kanske inte kunde ha på innan. Och det händer, det vet vi. Människor som ser bättre ut har större möjligheter att få liksom, olika typer eller bättre jobb än de människor som kanske inte ser lika bra ut. Men var går gränsen? Så jag avslutar här. Och jag tycker att det är väldigt, väldigt viktigt att när man automatiserar
funderar också på de här etiska och moraliska implikationerna av det man gör. Tack. Stort tack. Tack. Otroligt vilken spännande framtid vi har. Ja. Det som du säger, det är inte bara det att det kommer robotar som ersätter vissa arbeten, utan det är betydligt djupare och mer komplext. Ja, det tycker jag. Och jag tycker inte att man ska tänka på det här som framtid, för det är nutid. De här sakerna faktiskt går att köpa. Mm. Det går ju faktiskt att operera dit en arm som sedan påverkar din hjärna. Och låt säga att du blir seriemördare. Är det armens fel? Eller är det de signalerna som du har skickat till? Något blir fel i systemet. Liksom. Ja, precis. Ja, ja. Du, spännande i alla fall. Och det är nutid. Det är lätt att tänka framtid. Ja. För att den inte finns hemma hos mig. Och ändå gör den ju det på många sätt. Absolut. Vi flyttar ju hem till oss. Absolut. Stort tack för det du har delat. Du får en docka som går till Nepal. Mm. Ja, tack så mycket. En varm applåd, Anitja.